innan vi önskar alla lag varmt lycka till i årets seriespel vill vi bara ta tillfället i akt att påminna om några saker som kan vara värda att tänka på. Framförallt är det saker som rör vårt matchklimat. Saker som gör att matcherna genomförs i en anda av fair play. För vi vill ju alla att säsongen ska präglas av glädje, fotboll och fair play. Och inte dålig stämning och matcher som avgörs på skrivbordet. Till att börja med har vi fair play-ligan. Här ges 1 poäng för gult kort, 3 poäng för rött kort. Lag som ligger över 3,5 i snitt hamnar hos tävlingskommittén, TK. TK har diverse olika möjligheter. Det vanligaste är att TK tillsätter matchobservatörer till lagets närmsta matcher som lagen själva får betala. Men TK har också tagit beslut att lagen inte får spela på sin egen hemmaplan. Att de inte får spela den tid som de vill. Än värre, 3 lag har fått poängavdrag på grund av att de har haft för höga poäng i fair play. Lag som slutar säsongen över 3,5 i snitt kommer också att få betala dubbel anmälningsavgift säsongen därpå. Följ era poäng i FPL. Ta en fundering på vad det är som gör att ni ligger så högt som ni gör. Ta hjälp av oss. Vi kan bistå med både statistik och vara bollplank. Poängen de hittar ni under serietabellen och fliken lagstatistik. Ligger ni nära 3,5 i snitt, ansträng er för att komma under. 2023 var det 7 av 255 lag som hamnade över 3,5 i snitt. Vi passar också på att påminna om läggkontrollen. I alla seriematcher har ni rätt att välja 2 spelare ur motståndarlaget som ni vill att domaren ska legitimera. Ni väljer vilka spelare det är, men ni behöver informera domaren senast i halvtid. Varje år har vi ett antal spelare som missar att dyka upp på läggkontrollen eller som inte har legitimation med sig. Det blir ett ärende för tävlingskommittén. Utfallet är beroende på om laget har vunnit eller förlorat matchen. Varje år har vi 3-6 matcher som avgörs på skrivbordet på grund av otillbörlig spelare, som det heter. Undvik det. Spela med rätt spelare och se till att de har lägg med sig. Det går även bra med BankIDs legitimation eller FrejaID. För att förtydliga en aning, vad är rätt spelare? Ja, spelaren ska självklart vara registrerad i Fogis för er klubb. Kom ihåg att en utvisad spelare alltid är avstängd i nästkommande match i samma serie. Detta gäller nästa match som genomförs. Man kan inte vara avstängd i en match som vinns eller förloras på VO. Och en spelare som dragit på sig 3 gula kort är avstängd i nästkommande match i samma serie och får då inte spela. En kortis kring 1 september-regeln också. Ni kan inte värva en spelare efter 1 september. Ja, eller ni kan, men de får inte spela mer i serien. Återigen, ta kontakt om ni är osäkra och ta reda på vad det är som gäller. 2024 blir det andra året som vi kör med digital laguppställning. Det gick förvånansvärt bra redan 2023. Vid väldigt få tillfällen så blev det problem. För att vara tydlig kring det, laguppställningen ska vara inlagd i Fogis innan matchstart. Därefter kan ni inte administrera laguppställningen. Korrekt ifylld betyder komplett med ledare, tröjnummer kopplat till alla spelare och lagkaptenen angiven. Är den här inte komplett, ja då har domaren rätt att inte starta matchen. Spelas den ändå, ja då riskerar ni efterspel. Så kom ihåg att göra det här rätt. Det funkar inte att lämna in en lapp till domaren längre. Laguppställningen måste vara ifylld i Fogis innan matchstart. Några korta ord om våra domare. Vi har cirka 800 domare i distriktet som dömer 11 mot 11 fotboll, varav 250 av dem dömer seniorfotboll. Det betyder att domarna kan komma olika långt i sin utveckling och därmed bör ni räkna med att nivån kan variera från match till match. Samtliga genomgår varje år en fortbildning, ett regelprov och ett löptest. Domarna har ett system, liksom lagen har, med upp- och nedflyttning. Vi gör cirka 800 domarobservationer varje år och de domare som presterar bra, de flyttas upp i seriesystemet. Nya domare och de som presterat sämre under året, de dömer i de lägre delarna av seriesystemet. På så sätt får de chansen att utvecklas på rätt nivå. Domaren som dömer er match är kvalificerad för er nivå. Tänk på att alla domare kan göra bra insatser och mindre bra insatser. Ni har rätt att ställa vissa krav på domaren. De ska komma i tid. De ska ha rätt utrustning, regelkunskap och de ska göra sitt bästa.
Ni kan inte ställa kravet att varje enskilt domslut ska bli rätt eller att det ska tolkas på samma sätt som ni vill. På samma sätt som de inte kan ställa krav på att era spelare ska sätta varje passning. STFF har kraftigt ökat arbetet med domarutveckling de senaste 2 åren. 2024 kommer vi bland annat att erbjuda domarna gratis vidareutbildning med praktisk träning. Vi bedriver också tjejdomarprojekt och talangprojekt. Avslutningsvis, matchobservatörer. Med hjälp av våra 40-50 matchobservatörer är vi ute och tittar på ungefär 400 matcher varje år. Vi väljer de här matcherna slumpmässigt, men också i ganska stor utsträckning utifrån Fairplay-ligan. Hör av er till oss om ni vill ha en matchobservatör. Kanske ska ni möta ett lag där ute där senaste matchen blev lite stökig och ni tycker att det vore bra med en observatör i returmötet. Hör av er, kanske kan vi hjälpa er. Vi kommer i alla fall göra ett försök. Chansen ökar om ni har lite framförhållning. Det finns massor av mer saker att säga, men vi stannar där för den här gången. Har ni frågor eller behöver förtydligande kring något, hör av er till oss eller läs mer på vår hemsida. Vi finns till för er. Varmt lycka till i seriespelet. Må alla lag vinna alla matcher. Ja, stort lycka till.